Välkommen hit. Slå dig ner. Just det, så ska det vara. Carl-Jan, önskemiddagen. Ja. Vi börjar direkt. Ja. Var är vi någonstans? Vi befinner oss i 1700-talets Frankrike. Ja. Jag bad dig, Carl-Jan, att bjuda in ett antal personer. Vilka sitter kring bordet? Ja, här har jag min gode vän Lotta Bromé. Välkommen hit. Som mot alla odds har en bulé i köksugnen. Ja. Och hon har redan börjat äta. Just det, och det får man inte egentligen. Jo, det får man göra om man äter med en prelogör. Då går det bra. Och om man sitter bredvid bordskavaljeren på vänster sida. Och det gör Lotta? Ja, det gör hon. Vem sitter bredvid Lotta? Ja, där sitter Maria Antoinette. Och hon har inte dykt upp, som du ser. Hon är död. Och där är Karl XII och där sitter Idol-Ola! Haha, vilket gäng! Ja, man äter ju med mer än munnen. Man äter ju även med ögonen. Så där. Och nu är det dags att konversera. Varsågod, s'il vous plaît, konversera och parlera din kavaljerska. Ska vi se, hej Lotta. Ja, precis. Ja. Idol-Ola. Det där är Karl XII. Ja, förlåt. Där är Idol-Ola. Ja. Visste David förresten att man har smaklökar även i rektum? Eller glädjecentralen som vi säger på Grythyttan. Ja, ska vi börja äta då? Ja. Mm. Orre och tjäder var det. Jag känner det. Lite varmt, man får vara försiktig. Jaha. Det var gott. Lotta! Du ska... Va? Va? Vi ska hon föda barn här. Lotta! Lotta! Nej men hjälp henne då! Nej men gud! Nej men du kommer... Ta tag då! Vad ska jag göra? Ja men ta tag i kvinnan! Ja. Här! Och så lyfter du! Ja, jag håller. Vi får ta ut jag den här! Dit, ja! Hjälp henne då! Ja, vi går vidare i programmet!